Tästä riihän sin. Osta Lögdeälven. Känner ni igen mönstret? Fin fisk. Lite hård broms kanske. Löst. Hej, vad hände? Släppte en krokjävel. Så. De är så lik. Se om han gillar strömmen här. Där ja, lite mer lina att jobba med. Fin fisk. Ah, kom igen. Detta kan du. Hallå. Fin fisk. Jävlar vad han borrar ner. Mycket fin tyngd. Sticker iväg nu då. Yes. Det är fint ute där. Helvete vad han höll ner. Nu kom paniken. Stor fisk. I lilla Lögdeälven. Så går vi med lite då. Den här var ordentligt stor. Man rådde inte med att fara även ner på nacken. Peppar, peppar. 10 kilo. Kolla på den här. Jag vill inte ha en ovanför. Det räcker inte här alltså.
folk, 13. Ja, vad säger man? Jävla träd att vara i vägen. Ja, jag blir svettig. Det är en halvtimme här. Jag är snart slut med bakvatten. Nutta land finns det. Så jävligt. Krokfäste. Ja, 10 kilo prick. 103 om man mäter från inifrån köksporen där. Gammaldags Lögdeälvs modell tycker jag. Något lång, smal. Ja, tog 40 minuter.